God morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag tänkte försöka fixa mitt hår lite. Kamma igenom det lite. Jag tvättade håret igår på morgonen och sen så har det bara så här självtorkat under dagen. Jag har inte haft någon som helst produkt i. Gud! Så det är lite vilt. Men jag tänkte att jag skulle blanda lite typ liv in med vatten. Så får detta lufttorka bara och förhoppningsvis när det torkar så ser det lite mindre frissigt ut än vad det gjorde nu när jag precis vaknade. Tror ni att mitt hår kommer vara typ när hit när jag ska gifta mig? Det har varit mitt mål. Det är det jag vill. Mina föräldrar kommer hit idag. Vi ska faktiskt åka på second hand. De ska plocka upp mig. Och så ska vi åka till Erikshjälpen. Och kolla runt lite. Jag är ute efter virk, nål och ett garn. För att jag har fått för mig att jag ska börja virka. Så det vill jag gärna köpa. Och det brukar alltid finnas second hand. Jag har lite pizzarester som jag bara ska slänga i mig. Så man ska lukta på den. Du äter inte människomat. Nej. Självklart ska hon också lukta. Och hon äter heller inte människomat. Nej. I like to think of myself as a brilliant scientist. Down to shipping before we receive payment. Hallå. Hallå, hallå. Det var inte så jättemycket idag, men jag hittade denna krukan i alla fall. Lägg ut. Men jag vill inte ha en äcklig lakrits. Nej. Jag har alltid drömt om den. Jag har varit så dålig på att vlogga, men vi bara typ körde runt en massa. Sen var vi på Maxi. Hade lite fika, hade lite kvällsmat. Och sen när Sebbe kom hem från... Oj, nu blev jag ur fokus. Sen när Sebbe kom hem från jobbet så åt vi alla taco. Och nu har mina föräldrar kört hem. Men jag tänkte jag ska visa er det som köptes på second hand. Och jag har fått för mig att jag ska börja virka. Jag har virkat i syslöjden och sånt här. Och jag vet att jag hatade det. För att jag tyckte om att sticka. Men alltså jag har fått upp så mycket på TikTok med folk som virkar. Och så såg jag någon som hade virkat en filt. Jag tror jag tog en screenshot på det. Så om jag kommer ihåg det så ska jag lägga in det. Och jag tyckte den var så jävla fin. Och jag bara, en sån filt måste jag virka. Så nu så måste jag ju liksom lära mig hur man virkar. Och sen så kommer det ta typ 2 år att virka den där jävla filten. Och den kommer ju troligtvis aldrig kanske bli klar. Så jag köpte en virknål. Kostade 7 kronor. Den här är ganska liten. Men jag tror det går bra ändå. Och sen så köpte jag de här 2 garnerna. Kostade 15 kronor. Kanske inga färger som jag så här älskar. Men jag kan virka en Sverigeflagga. Men jag tänkte att jag bara ska ha det här garnet till att liksom öva och lära mig hur man virkar innan jag liksom virkar det jag har tänkt mig. För den där filten som jag vill virka, jag vill göra i samma färger som den jag såg. För att jag tycker det var så
himla fin. Sen så hittade jag även den här krukan som jag tyckte var jättefin. Alltså det är så svårt att hitta stora krukor. Men det var faktiskt ganska många denna gången. Och då jag tyckte mönstret var väldigt fint på den här. Så det passar perfekt till mina lite större växter. Och den kostade 59 kronor. Så det var ett jättebra pris för den här. Jag behöver söka upp någon så här kurs på YouTube. På hur man virkar. För jag måste ha det i videoformat. För att jag kan inte följa skriftliga instruktioner. Men typ det jag inte tyckt om att virka. Det är så här att man måste tänka på ganska mycket. Typ så här. Först ska man göra typ 4 öglar och sen så gör du en ögla på ett sätt och sen ska du göra 4 öglar på det. Så man måste sitta så här och räkna samtidigt som man gör det medan man stickar. Så typ bara stickar man och behöver inte tänka på någonting typ. Jag ska försöka. Och så får vi se hur det går med det. Och virka är ju det enda så här som inte en maskin kan göra. En maskin kan ju sticka, göra stickat material, stickade tröjor och sånt här. Men allting som är virkat för hand. För att det kan inte en maskin göra. Det är ganska intressant ändå. Your index finger and your thumb and pull through creating a loop for and pull through. So then make a chain of 11. So right now we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, fan, jag vet inte hur jag ska hålla skiten. And 11. So each chain. What the fuck did you do? You have refresher short. Oh, you have 20 second pull on black hole. Okay, fair point, fair. That's why you used it. That's why it was a little bit of a delay too. Detta är egentligen typ så här första gången som jag så här har virkat ordentligt. För som sagt, jag har testat i skolan. Men då gick jag typ i 3:e klass. Och gav upp för att jag tyckte det var för mycket att hålla reda på liksom. Så jag är typ nybörjare. Så jag sökte bara upp en video på YouTube som visade liksom hur man började. Och hur man ska göra. Och sen så hade jag gillat en TikTok på hur man så här gjorde en rund grej. Så jag tittade bara på den och försökte göra samma sak. Så det var då jag gjorde den där 3:e. Och det hade absolut varit lättare om jag hade haft en lite större virknål. Den här var väldigt liten. Så det är ganska svårt att se. Och jag satt i mörker också så jag såg typ ingenting. Jag skulle ha suttit vid en lampa så jag faktiskt såg vad jag gjorde. Men nu har jag i alla fall övat lite. Och lite så här kommit in hur man typ ska röra händerna och sånt där. Så min tanke är att jag bara ska fortsätta öva med de här 2 garnerna som jag köpte. 2 garnen. Öva, öva, öva. Och sen liksom senare i framtiden köpa färg på garnen. Köpa färg på garnen som jag vill ha för att göra den här filtern som jag tänkt mig. Och kanske köpa en lite större virknål som passar. För att göra den filtern så ska man göra hur många såna här små rutor som helst. Och sen virka ihop dem liksom och så blir det en hel filt. Men jag har också en tanke att kanske innan jag typ ger mig på att göra en stor filt. Kanske göra en väska. Och sen när det börjar närma sig typ vinter. En mössa. Jag ser lite galen ut men jag har ett lager med sikaplast. Bara med på ansiktet. Seb har gått och lagt sig och typ sover. Så jag kan inte prata så högt. Men jag är inte så jättetrött. Jag hade behövt göra mina dailies på Valorant. Alltså klockan är inte ens 9. Så det är inte så att jag är uppe jättesent. Men jag är absolut inte redo för att gå och lägga mig igen. Men jag förstår att han är trött för att han har jobbat hela
hela veckan. Så här är mitt första försök till den här formen som jag ska göra 3000 miljoner gånger för att få ihop det här mönstret. Och jag har typ missat på vissa ställen. Och den är inte fyrkantig. Men det är ju för att jag har glömt någonting någonstans. Men det här är i alla fall första försöket på... det här mönstret i alla fall. Så jag tänker att jag bara övar och övar och övar tills garnet liksom har tagit slut. Och när det har tagit slut så kan jag förhoppningsvis göra det rätt och bra. Så att det liksom är enkelt för mig sen att göra det här mönstret. Vi får se. Men det får faktiskt vara allt från den här vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.